internet. Dag 151, det är 31 maj. Klockan är 20:11. Det börjar bli sent, typ. Det har varit en rätt underlig dag idag. Jag gick och la mig ganska tidigt igår och vaknade så här 4:30 i morse. Och kände att det var ganska mycket dags att gå upp för att jag hade sovit väldigt länge. Så jag upp, käkade frukost upp i någon timme och sen så gick jag och la mig igen. Och så gick jag och la mig och sov. Och sov lite till. Och så typ gick jag upp vid typ 12 någonting. Och sov upp en liten stund. Och så sov jag lite till typ. Och ja, hade lite ångest. Och typ ville försöka komma ut och gå. Och ja, det tog lite tid att typ så här försöka komma igång överhuvudtaget under dagen typ. Så väl när jag väl kom ut så åkte jag och slängde lite returer. Lite återvinning, kom ut i skogen, gick lite fel. Gick lite mer fel för att jag inte ville gå den uppenbara vägen och ta en omväg. Så jag gick upp och traskade väldigt brant upp. För att sen komma tillbaka på stigen som jag letade efter. Blev väldigt svettig och väldigt andfådd. Kom hem, tog en dusch typ. Och nu sista, kanske en och en halv timme, så har jag suttit och läst igenom mitt manus till ett av mina avsnitt till min podd. Så Blockage podcast, ifall man är intresserad. Där jag pratar om kvinnofängelset i Pakistan, en recensionspodd av tv-serien Kvinnofängelset. Så jag är färdig med manuset, så jag ska bara spela in. Bara. Och väldigt skönt att typ sådär ha datorn här som jag arbetar med, min lilla så, arbetsdator. Så har jag lyckats fokusera väldigt mycket på att bara sitta med manus där och liksom inte gå ut och typ titta på någonting på Facebook eller YouTube eller typ läsa någon artikel, och så kan jag verkligen bara fokusera på det jag behöver göra. Så det är väldigt skönt att typ fysiskt skaffa sig ett utrymme här i, som är typ ett arbets, ett kontor typ, eller någonting sånt. Nu kanske man vill ha haft en snabbare dator, men det var den minsta och relativt billig laptop jag kunde hitta när jag väl köpte den, så att fair game. Den är helt okej, det funkar liksom. Ja. Det var typ bara det. Hur ska jag sätta mig i soffan igen? Hej då!